Tja boys and girls, och välkomna till en ny video på kanalen. Idag ska vi göra snart Q&A. Q&A. Och vi har ju ganska många kanaler. Jag vill gått. Sen William och Edwin. Men det var William och Edwin är med. Men det är mest vi som är typ grundare om man säger så. Så vi kör en Q&A. Ja, men Edwin och de kommer säkert vara med inom. Ja. Edwin var med i VSP nere på hans mormor i Jön. Den ska bli snart kring mig för vi har inte så mycket tid. Frågor. Nej, inte så mycket tid här. Nej. Men så vi kör igång. Sådär. Sådär. Vi kör första frågan. Det är från Leo Amring, YouTube-fotboll. Han har också en kanal och gå in och checka den. Vi kan skriva namnet i beskrivningen. Eller vi säger det här. Det är fotbollskabbarna Norsk. Roman har bytt till Norsk. Jag vet inte. Messi, Ronaldo, alla bara veckan, alltså bort med Messi. Messi, inte alla bara veckan, jag väljer klart Ronaldo. Ronaldo bättre. Och jag är det. Ja. Kör nästa fråga direkt. Vi kör igång med nästa fråga. Där, och sen har vi... Var det är från Leo Amring, YouTube-fotboll igen. Vad är det roligaste med YouTube? Göra videos. Att göra videos som andra kan få se och tycka vad de vill om. Ja. Vi kör nästa fråga direkt. Vi kör nästa fråga. Nej. Nästa fråga. Det är från Leo Amring YouTube-fotboll igen. Och det här är en riktigt svår fråga för mig. Ossard eller Jevanders? Jevanders. Direkt. Färdig. De är lika bra tycker jag. Ja, alltså jag tycker Jevanders mer. Men jag måste... Men jag måste välja något så tar jag nog Jokan. Ja, eftersom han streamar också. Ja. Sen gör du. Favoritbok. Ja, en från Donken Arre 1-2-3, det är han. Ja, det var bara... Jag glömde bort att jag också skulle vara. Favoritbok, då vill jag själv Bröderna Lejonhjärta. Min är ju... Jag är såld på den boken, alltså den är grym. Nej, vad är min? Min är ju, vad heter den? Då går för alla mina fans, den bra tycker jag. Mm. Och sen kör vi nästa. Okej. Och sen den sista frågan är från Felix Lind 0724. Naken katt eller Felix Lind? Naken katt. Jag tar den Felix, han är kvar. Naken katt. Alltså. Vad ska du med den till? Jag vet inte. Det är skönt med naken katt liksom. Gå in och prenumerera. Prenumerera. Sätt nåt på toalett. Hjälp oss upp till 60 prenumeranter. Så hörs vi i nästa video. Shadow.